Zombie apocalypse. Boom! I denna videon Shell on Mortars 37mm, fyra olika effekter från Klasek. Riktiga stödiga bansingar. Visst, det säljs liknande i Sverige, men den som jag importerat de här är ju, har nog tänkt lite annorlunda. Men vem vet, man kan ha blivit lurad för. Det är 35 gram i dem. De har lite olika effekt. Men eftersom jag inte ska... Ja, förlåt. Okay. Den här har Silver Mine Brocade Tail to Brocade Crown. Silver Mine plus Green Wave with Crackling. Silver Mine plus Color Palm with Chrysanthemum. Åh, Chrysanthemum. Jag älskar de gamla palmträden. Och sist... R, N, boom! Silver Mine plus Red Palm with White Glitter. Så jag kör i alla fall minst tre av dem. Det är alltid kul att spara en. Vi får se, det kanske blir alla. Nu kör vi. Nu kör vi alltså Shell on Mortars. Jag har gått igenom dem i början. Här är de, tre stycken. Vi kör in i taget. Håll till godo. Vi kör dem en tag. Ja, yeah, ni ser inte så mycket när han snackar, men ja, vi kör! Ni ser inte så mycket när han snackar, men ni får se detta. Kör vi! Riktigt fina. Riktigt fina. Kör vi reviewen här borta direkt. Reviewen. Stamp-E glad, som en vän hade sagt. Stamp-E mycket glad. Mycket fina. Vad tyckte du? Take care. Bye bye.